Jag heter Manne Andersson och är chefsarkitekt på Apotekens Service. Jag är alltså inte en säkerhetsmänniska. Jag tycker om sånt här som är SOA och sånt där. Men har liksom varit tvungen att komma in på det här spåret med identiteter och identitetsfederationer. Och jag kan väl erkänna att det är faktiskt lite skojigt också. Jag tänkte berätta lite grann om hur vi ser på det här med identitetsfederationer och identiteter. Och lite grann om våra utmaningar. Men först tänkte jag börja lite grann och berätta om vad vi är för företag och våra förutsättningar. Tangentbordet, okej. Så. Som ni vet så omreglerades ju marknaden för några år sedan. Och ni har säkert märkt att det har dykt upp en massa nya apotek. Det har gått ifrån 900 förut till ungefär 1300 idag. 1400. Så det har hänt rätt mycket på den här marknaden. Och då man gjorde den här omregleringen så var man tvungen att från statens sida behålla vissa delar, den nationella infrastrukturen. Och det var därför man skapade Apotekens Service. Så i princip så förvaltar vi medborgarnas elektroniska recept. Så att man som medborgare faktiskt kan gå in på vilket apotek som helst och plocka ut recept. Och det funkar ju så att då du går till en läkare så ordinerar han ett läkemedel och skickar in ett recept som hamnar i våran receptdepå. Sen går du som medborgare in på ett apotek. Och då kan farmaceuten få upp det här receptet och expediera det. Vi är alltså ett till 100% statligt ägt företag. Vi är alltså ingen myndighet, utan vi är ett företag. Däremot så är det så att vi har monopolställning. Det är ingen annan som får bygga upp ett receptregister. Utan vi har monopol på det. Och det ställer ju vissa krav på oss. Vi bör vara teknikoberoende och vi bör ha gränssnitt som följer väldigt breda standarder. Vi har också som mål att på något vis inte synas, för att vi ska inte bygga slutanvändarsystem, alltså inte journalsystem och expeditionssystem, utan vi ska bara tillgängliggöra information till marknaden egentligen. Men vi är personuppgiftsansvariga för den information som finns i de här registren. Och det innebär ju att vi måste säkerställa att identiteten på de som tittar på vår information eller behandlar den verkligen är de personer som de uppger sig för att vara. Trots att vi inte har kontroll på slutanvändarna då. Jag tänkte nämna lite grann om våra aktörer också. Att det är ganska stor skillnad på dem. Dels så har vi de här stora drakarna som landstingen och de här stora apotekskedjorna. Men vi har också de här väldigt, väldigt små, nästan enmansbolagen. Och IT-mognaden mellan de här är ganska stor. De här stora har ju redan säkerhetsavdelningar som håller på med sånt här. Medan de här små, de förstår inte. Och det är inte deras business. Sen så är det en annan aspekt på det här med våra aktörer också. Vi har ju dels den offentliga sektorn, men vi har också ganska mycket privata aktörer. Och de drar inte åt samma håll alltid. Och då är det framförallt ekonomiskt. Och det där ger ju ett antal förutsättningar för oss. Vi måste bygga säkra system. Det måste vara enkelt att förstå hur det här fungerar. Och teknikoberoende, som jag sa, och breda standarder. Det är liksom förutsättningar.
Jag tänkte berätta lite grann om hur det ser ut i nuläget då med våra tjänster. Vi har tagit över den här nationella infrastrukturen egentligen as is från apoteket och inte gjort så mycket runt det här. Och på apotekstiden så var det mer ett slutet system. Apoteket hade förut kontroll från slutanvändaren, slutanvändarsystemet, ända ner till registret. Men så ser det inte ut idag, utan man har ju splittat det där på flera organisationer. Och därför så den information som vi får in från expeditionssystemen till exempel, där är egentligen självdeklarerade identiteter som inte är signerade. Vi har liksom ingen kontroll på det där. Vi gör vissa verifieringar av den här informationen som vi får in för att kontrollera att den är korrekt. Men rent juridiskt så ger det ingenting. Och det här leder till osäkerhet. Och det är ju inte bra med tanke på att vi är personuppgiftsansvariga och ska verkligen ha kontroll på det här. Så därför behöver vi ett regelverk på något sätt. Och det är här den här federativa approachen dyker upp då. Där man på något vis kan reglera hur den här autentiseringen ska gå till. Och det i sin tur minskar ju osäkerheten. Och det ökar också tydligheten, ansvarsfördelningen mellan organisationerna. Men en utmaning som sagt är ju det här att alla deltagande parter måste underställa sig ett gemensamt regelverk då. Och med tanke på IT-mognad och så vidare, så det där är inte så väldigt lätt. Och vi har en vision då, hur vi vill bedriva den här federationen framåt, hur vi ser på det. Det är viktigt att förstå att vi vill egentligen inte driva federationen som sådan. Det är liksom inte våran business. Vi vill gärna kunna peka på att den där federationen ska ni gå med i. Gör ni det och får ett certifikat att, det här, att ni sköter allting korrekt, då får ni koppla upp er. Men de här finns ju inte riktigt idag. Så vi befinner oss i den där startfederationen som är helt oreglerad skulle jag säga. Med de här självdeklarerade egenskaperna. Vi ser ju att nästa steg är att man faktiskt börjar etablera några nationella federationer. Och i tredje steget så ansluter vi till den här. Och i fjärde steget så ser vi att för att ni ska kunna använda våra tjänster så måste ni gå med i någon av de här av oss godkända federationerna för att få åtkomst till informationen då. Och i det första steget så tvingas ju vi till att göra någon form av federation själva eller ett försök genom att ta fram kravspecifikationer och regelverk. Och det är någonting som vi håller på med just nu ganska mycket. Och aktörerna måste ju naturligtvis utfärda de här intygen enligt våra specifikationer då och se till att kvalitetssäkra intygskällorna. Och en stor del av det här, det handlar egentligen om det här med tillitsnivåer. Och vi tittar ju väldigt mycket på Kantara. Och vi har valt att för våra, vi har ju väldigt känslig information och därför har vi valt tillitsnivå 3 som en lämplig nivå. Om ni tittade på Jonis, jag vet inte om ni kan se hennes 4 nivåer, det är ju 4 nivåer i Kantara. Och egentligen den information som vi hanterar, den borde ligga på nivå 4. Men jag tror inte att vi når dit, utan vi nöjer oss med nivå 3. Det är i alla fall bättre än vad vi har idag. Och det här handlar om egentligen 3 områden. Teknik är en del. Administration, alltså hur utgivningsprocesser och så vidare. Det är den andra delen. Och den tredje delen är handhavandet av servrar och såna här saker.
det här måste vara i balans, alla de här tre aspekterna. För annars fungerar det inte. Det spelar ingen roll om du har ett väldigt fint smart kort, om du ändå delar den där mellan medarbetarna. Det ger ingenting. Så att alla de här tre aspekterna måste vi faktiskt ta hand om. Det måste vara en balans mellan de här. Och det kan till och med vara så att tekniken uppnår nivå 4, men de administrativa rutinerna uppnår kanske 2, 2,5. Men det är helt okej för nivå 3 i alla fall. Och det är här man måste göra en avvägning. Men det där pågår. Vi försöker ta Kantara och få ner det där i en praktisk specifikation egentligen. Vad innebär det här? Steg 2 och 3, det är ju det här med att det ska etableras nationella federationer. Och vi avser ju att försöka anpassa de regelverk vi tar fram i steg 1 till de här nationella då. Och sen att vi vill ansluta oss till de här federationerna. Vi har ett antal utmaningar som kanske inte riktigt har med identiteten att göra, men det har berörts lite grann i de tidigare här. Och det är framförallt det här med behörigheter. Roller är inte så väldigt enkelt som vad en student är. I vårat fall är det vad är en förskrivare. Det är inte helt entydigt. Man kan ju tycka att det är de som har en läkarlegitimation. Men riktigt så enkelt är det inte. Det finns faktiskt förskrivare som inte har legitimation. Till exempel AT-läkare. Så att börjar man vända på de här stenarna så blir det ganska komplext. En annan sak som ställer till det är ju alla de här lagrummen. Lagarna är ju inte riktigt skrivna för det här federativa tänket att dela information, utan det är stuprör. Och som användare där ute så rör man sig inom de här lagarna under en session, så rör man sig under olika lagar. Och då får man visa olika information, och det här är svårt pedagogiskt, tror jag, att få en läkare att förstå. Så det där är några av de utmaningar som kommer, som kanske inte har med identiteten att göra, men det har väldigt nära koppling. Och våran vision, det är ju den här sanna federationen. Där vi egentligen bara vill ha in identiteten. Utifrån den identiteten så vill vi slå upp de eventuella attribut vi behöver för att kunna bestämma behörigheten. Vi vill inte få det inskickat till oss, utan vi vill faktiskt slå upp i källan. Som ett exempel, för en privatperson vill vi, om vi vill ha folkbokföringsuppgifter, så vill vi inte få dem inskickade. Vi vill bara få personnumret. Sen så slår vi mot Skatteverket för att plocka upp folkbokföringsuppgifter. Och jag vet inte om vi praktiskt kommer att nå hit av prestanda skäl och såna här saker, men det är i alla fall våran vision runt det här. Ja, då är jag klar. Har ni några frågor? Frågor, ja. Passa på medan ni tänker då. En fråga. Du nämnde att ni får då se vilka federationer ni kommer att behöva ansluta er till framöver när det väl finns federationer där ute. Jag antar att 2 federationer har nämnts och kommer nämnas här idag. En är ju då svensk e-legitimation som framtida sådan. Men sen hade vi också den här regionala initiativet som fanns här i Stockholm. Är det så att säga sådana saker? Ja, precis. Vi ser ju framförallt det som man håller på med inom landstingsvärlden och SKL. Det är ju det här med SITS och HSA som man håller på med där. Det är ju där vi samarbetar ganska intensivt för att få till det här. Som
service provider så ser ni framför en scenario där ni kommer få anslutna till ett ganska stort antal federationer. Ja, det tror jag i praktiken. Eller krav på något sätt, eller kommer ni se deras spesar och avgöra ifall ni kan ansluta er till dem? Ja, jag tror ju det, att det är dit vi får nå. Och e-legitimationsnämnden, vad jag förstår, de följer ju också Kantara. Och lägger vi oss då på nivå 3, då går det där automatiskt då de väl skapar den här federationen. Nu har vi en fråga här borta. Nu förekom ni egentligen min fråga här, men jag tänkte ändå fråga just det här med hur ni jobbar ihop med Inera kring hämta attribut i HSA-katalogen och lösa federationen mot, säg, förenklat, lösa federationen mot Inera. Just nu är det på diskussionsstadier, men vi har ju täta kontakter med HSA och SITS. Jag är kommunrepresentant också, så att vi har inte jättemycket användare, men vi ska ju snart använda det Pascal och så vidare, så ja. Det är ju relevant. Det är inte avgörande hur vi kommer fortsätta, men det är intressant i fortsättning givetvis för oss också. Mm. Okej, vi har en fråga till. Med en kommentar. Vi har i den här nationella testbädden, vi har precis den sortens integrationsscenarium på liksom önskelistan att göra attributaggregeringen från multipla backends. Liksom, det är jättekul om ni kunde dyka upp, och dessutom någon då som är informationsägare från Inera då, som skulle kunna vara där och göra de här grejerna. För det är inte svårt att få till. Alltså, det här. Det borde inte vara relativt svårt, men vi måste vi måste övertyga våra chefer också att få pengar och sådana här saker, och det är väl där det sitter just nu. Det finns, vi har i andra sammanhang så har vi gjort exakt den här, precis den här deployment-modellen har vi använt framgångsrikt för att göra distribuerad rättighetshantering. Jag kom aldrig till det i min presentation, men vi har gjort distribuerad rättighetshantering i våra sektorsfederationer då, baserat på exakt den här modellen då. Jag tror ju, som många har sagt här, att det rent tekniska, det är inte det som är problemet, tror jag. Utan det är mer att komma överens. Vad är liksom verksamhetsmässigt? Vad är det som gäller? Det är där utmaningen ligger. I alla fall för oss. Sen kan det vara slutanvändarsystemen som man måste bygga om, och det kan ju vara en utmaning. Hi, just a question there about, you're talking about connecting to the e-delegations, e-legitimation. Yeah, that kind of thing. Has anybody taken up the question about the usage of these private, personal certificate, illegitim EIDs, in e-tjänsten, helt enkelt? Vi pratar om att det ska vara e-tjänsten. Och då ska det vara en tjänstelegitimation, kanske inte en personlig, privat e-legitimation. Nej, precis. Vi har ju, alltså, privatpersoner är ju inte det, vår stora kundgrupp, utan det är ju faktiskt tjänstelegitimationer. Som vi faktiskt måste lösa. Svar på det, ja, vi har den också. Vi har alltså uppdraget att testa även det då, i den här testbädden. Och det finns från den här från e-legitimationsutredningen då, så finns det en, liksom ett förslag på hur man ska hantera det med i attributprofilen då. Jag tänkte inte så mycket teknisk med hur utgivarna av de här e-legitimationerna ser på att deras gratis e-legitimationer används i en tjänst som de kanske borde ta en av de dyrare typ SITS lösningar för. Har den frågan väckts inom... Jag tog alla frågan. Vad är frågan? Jag tror att du frågar mig om liksom det påverkar affärsmodellen att det finns en läkarlegitimation som man eventuellt skulle kunna använda för att deklarera med. Åt andra hållet. För att åt andra hållet så är det ju hyfsat, då är det ju hyfsat enkelt. Men den frågan är säkert någonting som växer, men det är ju någonting som e-legitimationsnämnden hanterar, och det har ingenting med testbädden att göra. Nej. Så svaret är i det fallet, jag har ingen aning. Du har nämnt detta med nivåer, och du sa att man bör kanske använda nivå 4. Varför är du orolig att man ska använda nivå 3 när man kontaktar apoteksservice? Um,
Om jag nu är inte jag expert på det här, men om jag förstår det, nivå 4, det kräver hårda certifikat. Medan nivå 3 är mjuka certifikat. Det vill säga att då kan vi inte använda e-legitimation för privatpersoner, och då stänger vi ute hela medborgarskaran för att komma åt sin egen information. Nej, det finns också mjuka legitimationer. Som öppnar nivå 4. Man kan använda. Men är ni inte oroliga att man ska använda mjuka legitimationer? Mjuka certifikat att man installerar på sin dator och sen att datorn försvinner och det kommer hända någonting. Det är inte den här synvinkel som ni tar till. Ja. Jo, alltså vi skulle ju gärna vilja ha hårda certifikat på nivå 4. Men jag tror inte att det är praktiskt just nu. Och jag tror att det kanske kommer framöver att vi kan faktiskt lyfta oss till den nivån. Det här är ett bra steg framåt i alla fall, att vi når nivå 3 från nivå, ska jag säga, 0 idag. Är det inte kanske klokt att börja försöka förädla den här nivå 3 och göra 2 möjligheter, 3A och 3B, en med mjukcertifikat och en med hårda certifikat? Jo, vi har faktiskt haft de diskussionerna med just SKL, att vi kanske måste göra flera nivåer av 3, A, B och C, beroende på vad det är. Så vi ser behovet av att ha fler nivåer inom, alltså subnivåer. Det är bra, det börjar hetta till lite med frågorna. Samtidigt så vet jag att lunchen närmar sig och jag tror att vi tar en sista, hade en sista fråga. Det var en kommentar tydligen på nivåerna. Ja, precis. Jag vill bara fylla i lite grann. Skillnaden mellan nivå 3 och 4, det är kanske inte i första hand själva e-legitimationshandlingen, utan den stora delen av det är liksom utgivningsprocessen, hur man verifierar den bakomliggande fysiska identiteten och så vidare. Skulle man välja nivå 4 så skulle man till exempel sannolikt inte kunna använda SITS-korten så som de fungerar idag. Så att det blir en väldigt stor skillnad. Och om nivå 3 kommer hamna med hårda eller mjuka bärare i slutändan, det är ju fortfarande en diskussionsfråga då. Och om man går på hårda bärare så är det vilka tekniska krav ställer man på dem och så vidare. Det blir en ganska djup fråga att utreda, men man ser ju att de e-legitimationer som är utgivna idag måste gå att använda i den kommande modellen för svensk e-legitimation, och det är de facto mjuka bärare, så får man se vart det tar vägen sen. Okej. Kort fråga. Ta micken. Har jag tolkat dig fel, eller sa du att man ska inte kunna använda e-legitimation för inloggning i systemen även om ni använder nivå 3? Jo, alltså jag vill att man ska använda e-legitimation, att du som privatperson faktiskt ska kunna se din information. Vi måste ha det. Då så, tack än en gång.